kilo. Vi tar den försiktigt nu. Det är många som helst. Jag lägger så ser. Kolla nu. Så fina de var då. Ska du tappa den? Ja. Hopp, hopp. Det är ja, ska du tappa den? Nu måste du ju våga klappa den. Va? Inte, du vågar inte klappa den. Jag har sett det, jag har det bara. Du fick en ofrivillig klapp. Mamma blev lika rädd som du. Det är som en kollektor. Ja, det är det. Fast det är om det är en funktion. Det är tyngre då. Han har någon kvar där uppe sen. Den är i... Nej. Ja, de gillar det. Det skulle vi kanske kolla, Peter.